Oskar Johansson, Kungsbacka. Bara 10, Gustav Andersson, Ängelholm. Bara 4, Marcus Destroy från Alingsås. Bara 5, Oskar Arvidsson, Kungälv. Bara 6, Johan Ekstedt, Göteborg. Bara 7, Magnus T. Butch i Bären. Och bara 8, Johan Hillesson, Kungälv. Och efter detta har vi en paus på 15 minuter. Bästa tiden så länge är Martin Persson på 1:76. Och jag ser ut som det är Jörgen Löfgren som har gått en ganska betryggande vinst. Och han är ändå 7-3 av henne satt jag på 35-65. 2 mål Alexander Söderman.